Så, nu har vi kommit hem till Vichidapon och vi ska laga lite mat tillsammans med henne. Det kommer bjudas på en thailändsk rätt, förstår jag. Så, vad ska du servera? Ja, jag ska bjuda på kycklingwok med cashewnötter. En helt enkel thailändsk variant. Man lagar hemma jättesnabbt och gott, tycker jag. Vad bra. Mm. Är den svår att laga för vanliga personer som inte kan då? Så duktiga på att laga mat? Jag tror inte det, men om man titta några lite grann vad man lagar. Det är väldigt lätt att laga, tycker jag. Men då tycker jag vi kör igång. Ja, vi ska salta kycklingar som jag hackar liten skiva eller liten tjocka skiva. Salta och peppar och sen vi ska fintera den först. Ja, okej. Okay. Ja. Så du får berätta vad jag ska göra här nu då. Ja, vi ska fintera den kycklingen. Vänta lite, jag ska bara salta den lite. Så man saltar alltså först, oftast brukar jag liksom när jag steker kyckling så brukar jag lägga i det i stekpannan och sen salta efteråt. Ja, men den vi ska fintera då. Ja, okej. Okay. Ja. Nu jag har saltat och peppat kycklingbitarna och det är att jag ska ha en liten majsstackelse för att man får den här knapig smak kan man säga. Ja, just det. Ja, jag rör om lite grann så. Och då är det den jag funterar. Och sen har du då torkad chili vet jag och cashewnötter, lök, paprika och vad är det sista? Purjolök eller? Ja, ja. Purjolök. Och så har du då tre stycken... Eller vårlök kan jag säga. Ja, vårlök, ja. Ja, sen har du tre stycken såser, vad innehåller det? Eller vad är det för någonting? Det är oystersås, sojasås och det här chilipasta och den här sweet palmsocker då. Ja, just det. Mm. Då är det dags för jag att fritera. Mm. Vi friterar hatten var då. Och så rör man runt då, så att det liksom blir genomstekt. Ja. För många tror ju säkert att då friteringen kommer det bli genomstekt tillräckligt, men det gör det. Ja, det går. Ja. Vi funderar jättemycket mat i Thailand då. Mm. Även det stor kluppa kyckling, det går genomstekt. Men om du är typ att steka stora, du får inte få högvarma heller innan du... Och kan man säga, om man har för högvarma, du brann ut innan det går igenom. Du måste ha lagom temperatur då. Mm. Ja. Och hur länge ligger du ungefär i fritösen här nu eller? 5-6 minuter ungefär. Mm. Det beror på vad tjocka bitar har du skärat. Men vi får se ytan, jag kan visa strax om det är klart. Och sen efter det sen då, när det känns lagom bra så steker man det i stekpannan? Precis, man tar upp den och sen hoppar den. Okej, det vi har haft i nu då är cashewnötterna i fritösen och även chilin då. Ja, precis. Och ska vi alltså fritera chilin och cashewnötterna också? Det har jag faktiskt aldrig sett. Ja, det är Thai style då, men det är bara några minuter för att den får den här knapig eller frasig kan man säga. Mm. Då. Ja, några minuter bara. Mm. Och bara lite grann och sen tar vi upp dem då och så låter vi dem torka av då. Mm, precis. Mm. Några sekunder, bara minut, jag menar. Så, jag tycker den ser fin ut, ser du den blir lite brunnare. Om man vill sen, och sen kan vi säga det vi kör på, att du har ju släppt en kokbok och du kommer ju faktiskt släppa en till. Och den ser vi faktiskt här nu då. Ja. Så vi kan filma den. Det här är hennes fantastiska kokbok. Vi ska se om vi kan göra så här istället. Detta är hennes fantastiska kokbok som går att köpa på bokhandeln. Men hon är nu strax att släppa en kokbok till. Och då undrar vi då, det här receptet av Vichidapon, finns det med i din kokbok här? Precis, det finns på min kokbok receptet där. Nu vi ska börja boka. Ta några... Vi tar några sådana här. Ja. Utan de här, ser vi så. En till kanske. Ja.
Så. Så. Liten till. Mm. En liten till där. Ja. Så. Så, det blir jättebra. Och efter det jag brukar lägga lökfört då. Mm. Gullök. Mm. Som jag fräser lite grann för att man får lite bruna yta. Då, så man får den här sötman smak, kan man säga. Så du kokar lite grann. Så. Och ska bara få en liten brun yta. Precis. Alltså ni ska känna doften här, den luktar himmelskt. Helt fantastiskt luktar det. Ja. Man kan använda en liten bokpenna och så med det här, jag tycker det är lagom på detta. Mm. Och efter då vi har brynt lite, vad häver vi nu? Det är chilipasta från Thailand då, ja. Som de gör. Och det ska röras runt då i... Precis. Mm. Så du rör om det. Och samtidigt, du måste kolla temperatur och du ska inte blanda chili då. Ja, just det. Du rör om, ja, precis. Och efter den jag tar ner också det. Och nu häver vi alltså paprika då. Precis. Mm. Och efter den sojasås. Vanlig enkel soja. Precis. Mm. Och ostron. Ja. Alltså, måste ni känna det här, luktar himmels här. Och ni är grym på att laga mat och kyla på. Och den här plommonsoja då. Okej, okay, och plommonsojan gör att du får lite mer sötma. Sötma, ja, precis. Mm. Och krämig. Mm. Och det är efter du tar lite köpta. Mm. Så, då. Efter den du tar i den här kyckling då. Ja, just det. Friterad kyckling. Alltså det doftar så gott och det är precis som det ser ut på restaurang. Helt fantastiskt. Ja. Vi tar i liten vårlök. Och vårlöken är för att få en annan typ av smak eller? Precis. Mm. Och så man... Så. Kolla vilka färger det är här i. Alltså det är helt magiskt. Röra ihop så kanske jag får hjälpa bara. Du behöver ett redskap till det. En liten. Kanske en liten här, men jag tar några vatten. Lite grann bara. Den bokar lite några minuter. Då vår mat är klar.